Wow, och jag var snabb det där. Oh. Oj. Ska jag hjälpa lite? Nej, Nej. kan du inte. Nej. Jag kan det här själv. Du kan det där. Ja. Stänger du locket också? Oj. Den blir snart fixad. Mm. Ja. Och så trycker du till. Hårt. Smäll igen den. Så ja. Och så trycker du på den knappen som blinkar. Den i mitten. Ja. Ja. Och så trycker du på 2:an. Jättemånga gånger. Håll in 2:an. Håll in den länge. Tryck.